Gud byggs ett heligt tempel här på en syndfull jord. Det bär Guds egen stämpel, dess mönster är Guds ord. Och frälsarens försoning, det är den kron som bär. När detta tempel byggs som Guds församling är. Gud sina vittnen sänder med evangelieord. Och ifrån alla länder han kallar ut sin jord. Ett rike utav präster, Guds egen sanningsdag. Men främlingar och gäster bland alla jordens folk. O underbara enhet, en enda Kristi kropp. I hjärtat tro och renhet, en ande och ett hopp. En Herre vi och kallar, en tro är dop det är. Och i och över alla, en Gud och Faders hjär. O helga Guds församling. Du Jesu Kristi brud, i världen blott en främling, men värdefull för Gud. Se upp bort, bed och vaka, min bröken väntar dig. Snart kommer han tillbaka, att hämta dig till sig.